this session. This is the first of two missions tonight. This is a mission where the Independents, as the Livonian Defense Forces, will attack and seize the town of Brena and capture the bridge. The enemy is approximately a platoon of Russian airborne troops. They have at least two BMD APCs as support and possibly some other light vehicles. There is no respawn or revive in this mission. If you die, you die. And depending on whether you survive or not in this mission, you will either keep the same slot in the next mission, or you will have to play as another role in that mission. So there is incentive to stay alive, basically. We use ACE Advanced Medical. I think everybody here does as well. We have ACE Splint, which is a way of healing your legs and arms. Instead of using a personal aid kit, you can use a splint instead. I think that's it as far as technical issues go. Also, there's no set time limit to this mission as such, but if it takes too long, I will force an end to it. It shouldn't take more than maybe 30 minutes playtime, I think. Okay, so unless there are any questions regarding technical aspects, well, if there are any questions regarding technical aspects, please ask them now. Alright, then I will ask the guys who are playing the Op4 squad to move down into the other channel I'll be moving to. And Suskin can take over with his briefing. Yep. Okay, so I'm drawing a bit on the map here. Can everyone see it? Yep. Indeed. Yeah, so Alejandro already brought up the situation. So my intent is to make a concerted effort along the main road through the village, straight down to the bridge. I will take it, and we will hold it until any relief force can arrive. So our start point here is actually not a road; it's a power line. So I'm calling it Lima. We will advance along it south to the point FAP I marked. There we will leave our soft skins. Then we will proceed along this tree line towards the first intersection. I'm calling it India. The squads will advance through the forest, and the warrior will move in the tree line. If you encounter infantry in the forest to your east, you can move further into the forest if you feel threatened. Okay. Let's see what were the team names here? Team 1 and 3, right? Alpha 1, Alpha 2, Alpha 3. Alpha 1, Alpha 3. Right, so Alpha 1 will advance from the FAP to Point India, or rather towards Point India. Hang on. Yeah. Alpha 1 will seize this building here, and then proceed along the east side of the road, down through the village, all the way to the bridge. Alpha 3 will move on along the west side of the road in the same manner. The road is designated Mike, and the warrior will advance along the road. Behind or in front of the infantry? Behind the infantry, all the way. So be watchful of where they are and don't get in front of them.
then you will be exposed. Copy. So I'm gonna mark some more points of interest. The church at Point Juliet is our halfway mark through the village. And lastly, we have Point Kilo by the bridgehead. And then we have the yellow road here, which I am calling November. Hang on, I'm just gonna read through my own order here, see if I missed something. Yeah, lastly, at Point Kilo, we will take up defensive positions. Alpha 1. Which side of the road were you moving on? The east side. Yeah, right. So you will take position on the east side of the bridgehead, and Alpha 3 on the west side. The warrior will be in the middle, possibly on the other side, depending on how dangerous you consider the situation to be. And I might need your assistance to clear some firing fields of fire down there. I myself will be moving along with Victor, possibly in the back, possibly dismounted. I will primarily try to keep you in line with each other, so no one squad rushes away from the other. So push the brakes and the acceleration. And yeah, prepare to be engaged from all directions. We will probably be circumvented quite quickly. Stay close to the road. Keep visual contact with the warrior and me, and just try to move as swiftly as possible. Slow is smooth, smooth is fast. Any questions? If we take contact on the way from Lima to the FAP, what do we do then? Yeah, the warrior will move in front, so that's the one that will take the brunt of that engagement. So I will make a call to switch west or east, but I will try to get back on track with the original plan. Possibly we will move in further west through woods, but yeah, we'll see what happens. There looks like there's an open field, but there actually is an incline. So you won't be they won't be able to engage you until like maybe 100 meters from. So you should be able to fire back. So the ATGM threat is non-existent. Any more questions? Okay, so infantry mount up on the truck. I will mount up on the pickup, and the warrior will report to me when we're ready to move out. We can go. Guess I got to inform Alexander. Okay, guys, are you guys ready? Yep. Then I will start the mission. Just one more thing. If you need any technical assistance,
please type in the global channel, as I'm going to be a civilian, so I can't see your side chat. So you need to type in global chat channel if you need technical assistance. Ja, test kanalet. Jag hör det klart och tydligt. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, bra. Från Ernst Alfred, sambandet prövas. Det hörs bra. Kan vi också prata bara eller? Ja. Så, ja, Nicky, jag är din släktdag då. Ja. Fan, jag har ingen käktack nu. Man glömde det. Nej, jag har inte heller det. Jag undrar varför jag har den igång, men den verkar inte funka. Det har inte funkat för mig på ett jävla tag. Alltså? Det är för att vi har bytt från Chatak till där andra Divako Dui. Stand off. Jaha, ja, fan, det har jag missat helt och hållet. Chatak har ju typ lagt ner utvecklingen, tror jag. Ja, grabbar, samtliga uppsättningar i lastbilen så ska vi dela in er i grupper. Fina färger. Får jag vara grön? Kanske. Okej, Alfa 1, jag verkar vara på eran intern frekvens, jag ska byta. Ja, det är uppfattat. Vi har 110. Ja, vem sitter där framför mig? Det är jag, Skalman. Loffa sitter där. Ja, på ner. Jaha. Det hamnar i fronten. Vad har vi för skoj här i bilen då? Ja, ingenting. Ja. Nej, det vill jag nog inte. Okej, grabbar. Vilka är KSP och KSP-assistent? Loffa är assistent. Skalman Loffa. Vem är rifleman? Jag tror inte den slotten är fri. Mitä stämmer nu? Vad fan är det här? Vad fan är uppkavlade armar för? Nu ska vi se. Okej, nu är jag platoon sergeant här. Ernst, om du kollar på dina egna armar också. Skalman, ta grön. Ja, boys. Vad snackar ni för skit här då? Ska vi snacka skit om plutonchefen? Ja, Skalman Loffa, ni är gröna. Vem är AT? Det är Ernst, va? Ja. Ernst och vem är ass till det? Pace? Jag är assist. Ta rött. Ja, ni är röda. Konari taisi olla vaan 500. Det är finnar på vår radiokanal. Ja, jag hör det. Svar ja. Niklas, du är röd. Lobo, du är grön. Jag vill ju ha coola grejer till min placering. Var är Lobo? Är han fram i bilen eller? Jag vet inte, de börjar höra oss ändå. Pacemaker. Ja. Ja, Lobo är grön. Nu ska vi se. Vad sa du? Ska jag ta ryggsäcken från bilen eller vill du ha den för du var min ladd, va? Ja, det är jag. Men ja, jag har redan en ryggsäck. Och rated. Ja. Du är sjukvårdare, va? Nej, jag är din ställföreträdande. Ja, just det, du är Steff. Nicky. Lobo är sjukvårdare. De ropar på dig på vår radio. Ernst, Nej, jag Lobo är har inte 4 sjukvårdare. stycken Han borde rundor vara i ryggsäcken rifleman. här. Ja, okej. Jag är sjukvårdare. Du är sjukvårdare, okej. Ja, du håller dig med röd då, det blir bra. Vem var det som ropade på Nicky? Vart är Lobo i frågan? Jag vet inte var Lobo, han sitter ju i bilen. Ja, Lobo kom. Ja, det verkar som att ni inte hör mig när jag pratar normalt. Jag fattar inte varför. Ja, det kan vara för att du har samma grej. Men du är grön i alla fall. Och rated, du tar röd och jag tar grön. Taget. Nu är problemet bara att jag inte har någon checktack user interface, så att jag kommer inte kunna se er. Okej. Ja, men det gör inget. Is everyone in? Yeah, I think so. Alpha 2 is mounted. Det här måste vara en hybridbil. Tar på radion 100. Nicky, har du din radio
På högtalare, kom. Svar nej. Okej, vi hör produktledningen och finnarna. De sitter ju bredvid dig. Deras radio. Kolla så du inte satt en additional channel på någonting. Kyllä nyt jännittää. Mohun leeva. Mohun leeva. That's the extent of the Swedish that they teach us in school. You know more Swedish than we know Finnish, at least. I think it's pretty much the same on both sides. Okay, I'm gonna teach you the most difficult word. Jykki ja Teppa, mikä teidän roolit on? Singomies. Nationalencyklopedin. ATS, what the fuck? Yeah, exactly. What the fuck? Mikä on punainen The pari? only thing of Finnish I ever learned was that Satana means Satan and Perkele is the grandmother of Satan. And I learned that from dudes. Ulos. What happened? Ajoneuvosta lipastakoon kaikki mikä kantoo. Gravsittning. Erityisesti Mausi ammut kaikki. Nicky, ska jag ta ett p-skott eller? Ja, plocka på dig p-skott. Rated, du har ett Niklas tar bara ett skit i resten. Ja, Alfred på mig. Vihreä partio, roudatkaa mukana tuolta kuorma-autoa, sillä on teille ihan saatanasti ammut. Hej du. Kan inte du vara någon annan färg än grön? Okej, bra. Hur kom jag ur bilen? På fråga. Oj, pang. Lobo, action-menyn och get out bara. Ja, Rated, du tar min högra sida. Vi går på linje. Vi håller oss nära skogskanten. Vi ska över på andra sidan snart och ta huset. Grön på mig. Ja, Rated springer tillbaka lastbilen och hämtar lopp. Gör det. Resten av grön på mig. Ja, vi är med. Ja, det är Lobo i saken. Yes. Jaha, nu blev det rubberband. Aj då. Det här var inte så bra. Vem är det som är Steff? Nick Insanity DC. Grön omgång här, ja det är bra. Ni har Lobo här, okej. Hur ser situationen ut? Vi tar eld där nerifrån va? Trädlinjen österut, sydöst va? Ja, vi kanske... Ja. Ska vi säga till pluttlådningen att Nick är borta tänkte jag, eller? Vad har de för radiokanal? Kanal 50 eller? Pass. Ja, skitsamma. 120 tror jag. Ja, det är okej. Förslagsvis upp på linje så får vi fram och så rör vi oss mera söderut mot skogen. Så ut på linje och lite mer söderut. Sätt fart nu, fortsätt framryckningen. Nick har ett anfallsproblem, han kommer snart tillbaka. Steffen tar befälet. Finnarna är framme vid skogsbyn redan. Ja okej, då får vi öka på då Alfa 1-1. Vilket hus ska vi till då? Ska vi ta huset, då är vi på fel sida av vägen. Victor, did you catch that? West of the FAP marker. Alpha 1 and you will continue advancing forward. Alpha 2 will hunt it down.
Victor copies. Ei ne hirveän lähellä ole tässä. Victor, be advised, Alpha 1 is now crossing the road in front of you. Jag och Skalman. Alltså det här blev lite konstigt nu. Det blev väldigt konstigt. Jag respawnade när jag dog som Nickes NPC. Det var inte så jävla bra, men okej, vi får fortsätta röra. Vi tar eld här, kom igen nu. Röd omgång, täck längs med vägen. Det kommer feed därifrån, så att försök bli täckande. Alpha 10, this is Alpha 2. Go for Alpha 10. Enemy BNP on the west side of our platoon has retreated somewhere to Yankee 3 area. Okej, men skit i det. Ta er till byggnaden, vi är framme här. Move on intersection India. Ernst, vad är du? Hej, på kön. Bra. Skalman här, han är nere. Victor, I say again, you have own troops Lobo är advancing nere. across the road in front of you. Ja, jag är skadad, men jag är uppe. Jag är också uppe. Ja, vi får avancera framåt, vi kan inte stå vid det här jävla huset. Uppfattat. Röd omgång, fråga hur många utav er är uppe? Ernst är uppe. 3 pers, kom. Ja, det är bra. Har ni möjlighet att ta er fram till trähuset, eller? Kom. Jag måste bara typ läcka upp Skalman först. Vår MG-skytt. Alpha 1, this is Alpha 2. Det var bara ni två som var grön omgång, va? Nej, ska man What's också. up, Alpha 2? Okay, Alpha 2 is taking fire from Yankee 3. Can you see the enemy that's engaging us? Nej. Så jag kan It's a irritera bit att far jag away ska from prata your current in-game alltså. position. We are north of Yankee 100 meters. Roger that. Move on India and start taking buildings along the road. If they're at Yankee 3, they're not in our way. Vi är framme vid India. Helt sonika borde vi vara vid det huset här, va? Här, jag vet inte. Vi är framme vid India. Korsningen. Jag skulle behöva morfin som in i helvete just nu. Okej, Lobo, kommer här och du behöver... Så till, du blöd. Alpha 1, what's your position? Alright. Hör ni mig, grabbar? Nicky, kom. Alpha 1, Alpha 1. Ja, jag är här. Jag kraschar ur. Jag spanar in i en Alpha 2-gubbe. Jag är på väg. Ja, det är taget. Vi befinner oss vid korsningen India. Ja, uppfattat. På öster sida vägen. Så, morfin inne. Jag är uppfattat. Jag kommer ner och återjoinar så fort jag kan. Det är taget. Vilken kanal ligger plutonsnätet på? Can't reach Alpha 1. I'll try to run up to them. Ja, det är taget. Vem är chef? Med tillfället. Okej, du har ingen långrange-radio. Nej, det har jag inte. Jag har inte på. Lägg dig på frekvens 70. Taget. Så jag kan nå dig. Nicky säger att vi är på väg nu, så han borde vara tillbaka. Han Ja, det får hända när det händer. Jag vill att du tar dig vidare nu in i byn. Korsa den här vägen åt det hållet. Taget. Okej, då kör vi då. Alfa 2 på mig.
Victor, move up to point India. Men vi är väl Alfa 1? Vi är Alfa 1, nu får du skärpa dig. We got some kind of armored down by... Hur fan hoppade man över staket nu igen? Yeah, we'll see if we can engage them, but Yankee 3, they're not in our way. Alpha 2, what's your location? Okej, då gör vi så här grabbar. Vi ska ta oss till Juliet så att vi trycker på tills vi kommer ner till kyrkan, okej? Har samtliga uppfattat att vi trycker på tills vi kommer ner till kyrkan? Uppfattat. Bra, då kör vi. Ja. Bounding Overwatch. Vad innebär det? En grupp skärgårdsmän, alla andra täcken. Det har vi inte tid med. Vi får trycka på nu, Nicke. Så håll ögon och öron öppna. But enemy radar down at the southwest of Yankee 3. Roger that. Jag såg spårljus komma från söderut mellan 160 och 180 grader någonstans. Fönster på kyrkan. Elof, är du ren eller? Jajamän. Vad säger du? Jag sätter alla gör det. Yes. Alpha 10, this is Alpha 2. Klart bakåt. Go ahead, Alpha. Alpha 2 is south of India, 50 meters. We are engaging enemies at Yankee 3 and Juliet. We have taken out one BMP vehicle somewhere around Yankee 3, also taking fire from Yankee 3. Roger that, good job. Victor, you can move up. Victor moving up. House clearing. I request ammo resupply at India, if possible. Specifically, we need medical supplies and launchers. Roger that, we'll see what I can do. En jävel nere. Eller du är här låst eller? Kasta granat in i rummet. Okej, ja. Fan, fick jag den. Ändå, fan. Ja, fan, det är en jävel där inne. Skjut inte varandra nu. Room clear, ut igen. Tempo, tempo, tempo. Va? Det här är kyrkan, eller? Nej, vi är inte inne i kyrkan. Kontakt nedervåningen. Jag upprepar kontakt nedervåningen. Victor, can you see me? Vi är nere i... Victor, fix up. Move up to my location. Copy. I need to press fire. Utanför! Friendlies in the area. Hallå, hallå? Ja, hallå, Loffar dog. Alpha 1, what's your position? Hur många i Alpha 1 lever? Från Alpha 1 är 4 stycken lever. Victor, move up to me. Tack så mycket.
Hallå? Ernst, hör du mig? Alpha 1, what's your status? Alpha 2, your truck is on the way. We're looking for it right now. Ska jag röra mig? I believe our truck is blown up. Nej. Okay, then we'll send you the car. We had some ammo in that. Allting är bara jävligt grått. We have ammunition in the Warrior. In the Warrior we have ammunition. Jaha, okej, förlåt. Copy that. The Warrior's såg parked en at pilot point faktiskt, 2 så allting är Alpha bara 2, we can move up there and resupply. Tack. Bra det. Rated, lever du kom? Nej. Redan gjort. Victor, move up. You're exposed. Bakom mig, vid konfrontation. Skalman, så ligger du här. Va? Joku kiväärikanaatti.
Ja, du är Alpha 10 is down and Ja, jag kände mig så I have jävla no dum contact with för jag Alpha tänkte 1. såhär, här är det 2 dörrar. Ja. Yeah, this is Alpha 2. I'm the last survivor of my teammate just died 2 seconds ago. Det är... Wow, Du fick trubb. Vad sa du? Du fick trubb. Ja, men vad fan alltså. Det är ju så typiskt att man skjuter varandra liksom. Vi hörde dig. Hörde. Ja, men vad tror ni? Jag trollar ju runt fan och insåg att det bara var jag kvar. Det är ju fan en handfull folk kvar nere och jonar runt. De bara kan organisera sig så. Är de Ja, det är 2 pers. Ja. I listan i alla fall. Den är sån bullshit att Stefan inte dör va? Immunent still going strong. Yeah, apparently. Ja, det är bullshit alltså. There are some free AI slots. Apparently. You might be able to fill them up and respawn. Vem är som går... dead. Vem är som går runt och blöder bak? What's the situation of our platoon? Är det Joel? Are you on that actually? Kanske. Immunen will kill all. Nej, ja. Nej, jag tycker fan det där är bullshit att Stefan kommer alltså. Nej, bullshit. Apa där, rage quit. Rage uninstall. Yep. Is Immonen the only guy left? Yeah. The last Finnish hero. Carrying on the fight against the Russians. History repeats itself. I mean, he could take the bridge. He could. Yeah, there's also... How many Russians are left? 2. 2 plus what? The 2 guys left. by the bridge. Yeah, and the blue force is getting a 4-man reinforcement by looks of it, coming in a pickup. De körde förbi de skadade grabbarna som står vid farten. Well, at least I disabled their armored car. Yeah, I'd say this is a draw. Ja, fan, jag tappade name tags i... Klicka på Oh, yeah, he's driving to ambush. Oops. If they're smart enough to... Oh, well, he ran into the AI first. Jag tror det är... So that's Nej, det är Alpha 2 last survivor broadcasting Alpha 1 channel. Anyone alive here? Unconscious at least. Yeah, he's not dead. He's up again. Can he survive? Tactical roll. This is Alpha 2 last survivor broadcasting on com channel. Anyone alive? The charge. Stefan is not dead. Mixu and Joel have duel. Yeah, we'll see. Yeah, the Call G guy also doesn't seem to be... Oh, wait, he died there. Okay. Oh, fuck. Alltså vem fan var det som satt på kyrktaket och campade? Ingen. Av oss. Oh no, this is not gonna be good. Oh, Joel is coming from behind. Get dialogue. Wait, what? Oh. Oh my god. Oh! Oh! Oh, he's not dead. He's not dead. He might wake up. Oh, he wakes up! I think it's impossible to kill Stefan. Oh, the MG deployed. Oh well. This is amazing. Camp over there. Wow, such camp. Stefan is left though. Jag har sprängt på egen där. I think he was quite hurt last I heard from him. Siirrytään kanavalle 3. Mä suojaan Yeah, Stefan had Even before getting shot from the church. What the fuck is going on? What is this Spetsnaz dude? Oh, it's a crew guy. Who was hurt? Stefan. Oh, Stefan is hurt. Fuck Stefan. Hatar han.
Det är så jävla bullshit när gubben slänger sig ner och ser ut att vara död och så millisekunder efter så lägger han sig i sidgolv. Det är så jävla bullshit att du vaknar. Jag tänkte säga, kom inte här. Also try to keep it in English for our Finnish friends. Let's not hope they shoot each other now. Poor RMA. Stefan ska fan vara död, having to alltså. run like 400 meters. Oh, well, apparently not. Are we supposed to look at the Finnish guy or... Oh, there is Alpha 2 is also alive. Kirkosta southeast. Pussy. Let's see if they blew on blue. Oh, they actually managed not to. Ja. They have united. So cute. Ja. Just flying above the map and hear a lot of Finnish talking. Jo. Yeah. It's not fun. Se mape tulee tähän kohtaan. Oh, the AI is advancing now from the bridge. Mape ilmoita kun tuut tuohon tielle. Yep, about one squad. Just running along the road. Let's see what happens. I don't think they're gonna hit any of the Livonian. Maybe or no. Let's see what RMA is. Oh, this mission will only take 30 minutes. Well, it's only taken 42, so. Well, that's and from Stefan is alive again. He never died. Okay. This is Alpha 2 broadcasting on Com channel. I have 1+3 guys on my team right now alive. Stefan! Hoppas svinet dör. Men Stefan. Du är inte butthurt va? Stuve. Jag sa ju det, Stefan. Stuve, du är inte butthurt va? Alltså Stefans orkester. Tyhjä. Oh. Stefan dog. Eller är han död? He was told to fall back to the bridge. And it seems like he took a wrong turn. Yeah, he's not. Well, he just woke up and he's gonna die. Yeah. He's gonna get shot as soon as he moves. No, he's gonna bleed out based on the fact that he woke up and then immediately. Okay. Or just get shot in the ass. Or he's properly dead now. Yep. På vägen. Ja, De var ryssar. Ja, jag såg det. Han inte reagera utan jag bara smack. Men Stefan, det här är andra gången du skjuter ryssar. Jag har bara skjutit en ryss, så det var tur. Jag överlevde. Ja, men du sprang ut och skrek sin i helvete, så jag bara, det var grejen. No idea why. Hade ni blå på blå alltså? Okay, one Finnish So squad. what's more confusing is the fact that there's a small corn patch in the north of the town. Near the northern crossing. Yeah, that one seemed a bit misplaced, didn't it? Yeah. Seems like the farmer wanted to diversify his produce, maybe. Jag vill inte ha ogräs i rabatten. You gotta diversify your assets. Wait, does corn grow in Northern Europe? Yes. Yes. We have corn in Sweden. Corn grows wherever the fuck even though we wants mostly to grow what's it called, like fucking wheat? Animal feed corn. Oh, we won! Without taking the bridge. Kind of nice. The Russians are There's invading. like 4 people. På micken, för jag åkte med finnarna nu. Oh no. Ja, vi kan ju ta Okay, guys. That could have gone better for INDEP, I guess.
So let's say that in an alternate universe, the Livonians actually managed to take the town and will now have to defend it against the Russian attack. Also, magically, the warrior was only damaged and not completely destroyed. So it will be available in the next mission, or I think you will have no chance. But it will be damaged, so it will start out at 50% HP on the warrior. So I will quickly load the next mission. How about those 4 survivors that were there? They get medals. Oh no. Okay, so if you were alive at the end of last mission, please take a slot in Alpha 1. And how about those respawns? Do that as well, actually. If you respawn, then just take a slot. If you were alive at mission, then just take a slot in Alpha 1. Okay. So okay, let's do it like this. So AFI guys, you can take Alpha 1. And the Victor guys, you take Victor. Also, Sluskin, you can take the platoon CO slot, and everybody else take Bravo 1 or Bravo 2 slots. Actually, I see now that both are called Bravo 1, but just take either one. So Alpha 2 and Alpha 3 should not be should not have any players in them. Is there a special case if you glitched out from the first one? Just go ahead and take a slot in Alpha. Mm-hmm. Actually, you can go ahead and take a slot in Alpha 2. I think you're gonna need the AT gunner from Alpha 2 as well, and the assistant AT. So let's have 2 people just take the AT gunner and assistant AT from Alpha 2 as well. I think that's going to be necessary for you to be able to complete the next mission. Also take the squad leader slot in Bravo, because he's the only one with a radio. If you're in Alpha 1, just take just stay in that slot now, and everybody else take Bravo slots, unless you're a vehicle guy or unless you're the 2 guys in Alpha 2 who took the AT gunner slots. I think Finlitz and Vars should probably move down and take the AT gunner slots. That's my recommendation, because you're going to need the extra AT. Also, the Mavs can also fire HE rounds, so it's good against infantry as well. Okay, so everybody who is now in the Bravo slot, you will spawn some distance away from the town. You will have to drive there. As you will see on the map very shortly. And you will link up with the surviving members of the platoon in the town. So the squad leader of Bravo has a radio, so I advise you to set it to the frequency 110. If it's not auto set to that frequency, so you can establish contact with them. Let's go into the map. Actually. Oh, what a big mission file. Also in this alternate universe where you took the town, you also managed to get a hold of one ATGM launcher, which you will be able to use. It only has 1 missile left, so use it well. And also a heavy machine gun that you took from the Russians, and you will be able to use them as you see fit. When you spawn in now, the warrior vehicle won't be next to you. I will move it in shortly, so just wait for it. And the guys who start at LNG start, which is way down in the east, as you can see from the map,
You should avoid the red marked areas, so don't drive through those areas. You will have to go around them to get to the town. Okay, so do we have any questions before I move the OPFOR guys down for the OPFOR briefing? Keep in mind that this is, I think this is the push to talk channel, so if you're trying to talk without pushing a button, then you will not be heard. Okay, so no questions. Then OPFOR guys move down a channel and we'll have an OPFOR briefing. Okay. So I don't really have a plan here. I think it's best we just take positions up in this northern forest. So we have one squad, one warrior, and one AT team, correct? I think so, yeah. Yeah. Okay, so the warrior can take position here. See what you can see. And the infantry squad can move up into the forest directly north of it, I guess. And then just fight what's it called? Delaying tactics. So I will give the command to fire, and we'll fall back into the town and fight house to house. And yeah, we'll see how things look, I guess. Might change the plan later when I see how the terrain is like. Yeah, should we mark the map preliminary if just have some reference points what we're talking about already? Sure, that's a good idea. I guess we just number the buildings, or do you have a better way to do it? Yeah, numbering the buildings is just fine, and I can, if it's allowed, I can try to sure. Name, please. Name some. Number the compounds instead of the buildings, and it doesn't get so full. Yeah. Okay. Yeah, go ahead. What will we do with the southern approach? Is that Bravo? Bravo, would you? Well, I mean, some of us are supposed to start at L and G, right? Yeah, they're right. That's the Anrop, I guess. Ah, okay. So it's OPFOR, so to say. No, it's the end up. It's all the we Swedes are basically. Reinforcements basically. Yeah. Ah. The Bravo squad. So yeah, you will haul ass to try to relieve us. Nah, I'm gonna stay at the nearest bar and drink. So Bravo is relief squad. And essentially, yes, we need to drive up to the river north. We can't go through the combat areas. We have to take the long way around and try to relieve them as fast as possible and hold the town. So essentially, all these defense plans are just for Alpha 1. We are just supposed to pedal to the metal until we get there and then fight. Okay, then I'm on it. Okay, yeah. So thinking about it a little closer, it seems like MSR Helsinki is kind of a key ingress point, and the Blackwood is quite suitable for infantry tactics. So maybe I should put the infantry squad there. What do you guys think? Sounds, to my opinion, yes, it sounds good. Yeah. Can I just some quick info before you make more plans here? Just in case it wasn't clear from the map, the town of Glinska is held by the enemy. Just for your information. So there will probably be enemies overwatching the area from the west from that direction. So don't go too far west. Where's that town? It's it's southwest of Brena. It's the next town over southwest. Yeah, obviously.
I think it's 3 or 4 kilometers. Infantry squad can fight in the Blackwood, and the warrior should be maybe up here, because that way he has a. He can fall back into the woods. Yeah. Yeah. And he has a better vantage point. It's much higher, and he gets to side shoot everything that comes. Yeah, and he's kind of covered from the flank as well. Yeah, that's a good idea. But he will need maybe 2 guys to cover his. Yeah, so the 2 AT guys maybe. Yeah. Yeah. Okay, so they who were they? Finwits. And Paris. Finwits and Varus. You can mount up into the warrior and help it up there. Victor, are you you get me? Yeah, Follow me? yeah, of course. Yeah. Mm-hmm. And I think the warrior should hold out before engaging the enemy, so that the infantry squad can take the first contact. Or if the enemy rushes, then take it out at Acer Stockholm. Let Sounds them good. come close and then just slaughter them with the gun. Yeah. Yeah, don't expose oneself too quickly. Yeah, right. And don't get overwhelmed. Prepare to fall back. Yep. And just try to stay alive, basically. No. And we can, for the infantry squad, I can put down phase lines in the Blackwood that we will retreat to. Sounds great. One additional thing, when you spawn, there will be a box also with some mines in it. Some claymore mines and some AT mines that you can use, and some remote detonators as well. Do we know if we have, if the enemy will come right away, or do we have time for preparation? You should have about 10 minutes. Okay. Does the infantry have some kind of transportation? Yes. All your vehicles magically survived. Great. Amazing. Repaired. Well, drivable at least. The truck that Good was enough. actually on fire. Yes. No. Just some smoke from the engine. That's good. Are you guys drawing lines on a map or something? I can't see it since I'm inside chat. Just tell me when you want to start the mission. Yeah, Boomer, is there more you want to draw, or are you happy? One moment, please. By the way, for future drawing, you can use Ctrl Shift and drag to get straight lines. So I think that's it. Okay. So we're ready then. I'll be in the town trying to coordinate things as good as possible. And yeah, you know what to do. Guess we're ready then. Yep. Sold out. Let's try to survive. All aboard the bad Sorry, I was wagon. away from the keyboard. Let's go. No niin, jakautukaa 2 partiin.
Me ei tarvii enempää kuin 2. Immonen johon sie toista ja Jonekonen johon toista. Well, another crash. Whoop-de-doo. I think something's seriously wrong with my computer. Yeah, and I was talking here, I didn't have my plugin loaded. Well, my game just keeps crashing with the generic error message you get, and it can be everything from a broken game file to your hardware in your computer being bad. And I've tried everything bar reinstalling Windows now, and nothing works. I just keep crashing. I think you need to do it. I probably need to reinstall Windows or get new RAM or something. Something's broken. Okej, fan! Men vad fan? Vart tog alla vägen? Hallå?
Hej! Ja, alla åkte ju från där vi började. Har ni plats eller? Vi åt fel håll från första början. Ja, alltså åkte alla från span åt fel håll? Jag stod kvar själv och så drog alla och jag bara, vad fan? Jag stod kvar vid span och så bara, alla drog, jag fick inte plats, jag hann inte hoppa in i bilen och alla bara åkte åt österut. Jag bara, vad fan? Och så åkte alla, jag såg att ni drog iväg på vägen österut och jag bara, jag skulle ju inte österut, men okej. Nej, västerut började ni. Den lilla bilen kom ju förbi med 4 personer i alldeles nyss också. De hade ju också åkt fel då. Nej. Alltså jag hackar. Ja, jag laggar. Röv! Nu är jag skadad också. Jag bröt alla ben. Jag måste sätta på mig bandage. Det är inte många FPS alltså i de här bilarna. Nej. Det kanske ligger ingen i bilen. Vi kommer vara döda när vi kommer fram. Jag tog medtax och Alltså jag bjöd från huvudet, magen och... Ja, men, vänta då. Ja, måste klicka rätt också så man inte hamnar någon annanstans. En tourniquet på armen sätter vi också. Så. Okej, är det någon som inte blöder? För jag blöder, jag får simma snart. Nej, jag blöder i huvudet. Jag hoppar av puls typ. Okej, jag säger ifall det blir värre så får du ta över. Huvudet blöder, armen blöder, magen blöder. Suck. Här är vi. Vi är uppe. Det blir aldrig hemläst. Jag räddar hela situationen. Vi kommer en halv kilometer åt fel håll och sen 1 kilometer tillbaka. Ja, och sen
Och så kommer vi fram som blodiga lik innan vi har kommit till kriget. Så vad fan? Vi är också överviktiga, otränade och omotiverade. Men vi gör vårt för landet. Vi kommer dö så hårt. Okej, där fick jag disynk. Du syg ingenting, jag har ändå 6 FPS. Ja, det var FPS. Okej, inte disynk, men min FPS går ner till typ 10 någonting. Jag ser var jag hamnar. Det menar jag. Tågen går på. Bra suspension alltså. Hur har vi på bensinen? Kan du gå in på kartan och se vilka ställen vi ska passera så jag kan checka av dem på listan här. Vi ser, vi ska förbi Stittnick. Okej, hitta Grabin. Grabin, eller? Ja, då åker vi ut nu. Ja, då är det inte långt kvar. Vi kommer möta 2 broar. Om vi tar först... Ja, floden här nu och en järnvägsbro. Ja, om vi tar första bron till höger och så svänger vi in på huvudvägen där sen så kommer vi komma till backroad. Första vägen till höger. Ja. En järnvägsbro till. Då åker vi vid spåret. Det är ingen dirt road, det är en bro över. Den huvudled. Då antar jag att det måste vara den här staden. Då åker vi in i Kollenbrody. Kollenbrody. Den är inte med på... Och här finns en bro. Ja, höger. Så vänster nu, då eller? Ja, första vänster. Dirt road eller vanlig road? Stor väg. Stor väg. Och åker ut ur den stan. Är det här? Nej. Det var verkligen till Bränna, jag såg. Jag följer den här vägen tills vi når Bränna. Andra höger. Eller kommer vi förbi en järnväg? Okej, höger nästa. Eller ja, det beror på vilken väg vi kommer in på. Backroad eller Vilnas. Har vi en radio? Nej. Okej. Ska vi stanna precis vid utkanten? Ska vi gå? Ja, jag ser rakt framför att vi kör där har vi. Ljus. Vi är på väg in i festen nu alltså. Jajamän, så hur länge vi överlever? Okej, där på backroad ska vi nog finnas här. Nästa väg.
Jag behöver nog inga mer vägbeskrivningar för jag ser att du åker rakt in i... Här! Nej, det är ju skott på oss! Oh shit! Min FPS går ner till 10. Åh! Jag körde över liken bara. De här som kommer här framför oss, de är väl inte våra? Hoppa ut, hoppa ut. Lever det eller? Går det, Loffa? Ja, det går ju inget vidare. Loffa, ta den här, ta den här. Det är mycket bättre... Ja, ta den här. Ska jag ta raketerna? Jag gör det. Ja. Pengar, leave the vehicle. Vem är det som dör här? Men turreten stänger ju också ut. Ja, det är turreten som fattar. Hej! Nej, det kan mycket väl vara kanonen också. Ja, nej, nu sitter pengar och är arg där inne. Vad konstigt ni har parkerat. Ja, vi fick parkering. Varför parkerade ni där? Nu börjar mitt hjärta slå här också. Ja, är det någon som har medical supplies eller? Jag har hål i huvudet, armarna, benet och torson. Jag kan försöka hjälpa dig. Det var någon som krockade. Huvudet. Det var någon som krockade med bilen. Ni tog ju tung Arkan snarare. Nej, alltså det här, jag är halvvägs hit så krockade vi med bilen. Ja, men ni tog tung Arkan också. Oj! Vem är det som dansar om? Ja. Okej. Jag tror jag ska flytta på mig nu. Jag vet inte hur länge jag kommer leva med. Inte jag heller. Nu skjuter de på sig. Hoppa in i Jävlar, det är alldeles för långt bort. Det kommer jag aldrig gå. Dahlgren, blöder du eller? Pengar är det. Pengar, du blöder.
Pengar! Lever du? Ja. Det är ont i benet. Jävlar vad det låter då. Vad har ni för radiofrekvens? Vad har ni för frekvens på radion? Jag har ingen aning. Vilket dör. De fixar ju tillbaka. Jag vill prata med slusken så är 70. Jag har ingen radio till att börja med så att... Ni fick ju tillbaka ert fordon i alla fall, eller? Jaha.